Det här är en instruktion för skötsel och tillsyn av Bosch Kompress 5000, 5.0AA och 6.0AA. Om något behöver åtgärdas på din anläggning, kontakta i första hand din installatör eller närmaste serviceombud som du hittar på www.boschclimate.se. Det första vi gör är att bryta strömmen genom att först slå av strömmen med on-off-knappen på fjärrkontrollen. Vänta tills luckan på framsidan helt har stängts. Därefter bryter vi strömtillförseln med huvudströmbrytaren.